snabbt avslut här också. Går den via ribban eller är det en räddning från Wolf? Vänta och se på reprisbilder. Hur som helst ett pikt start på det här powerplayet för Sveriges del. Kommer avslut här och den klarar han också, Wolf. När Östlund nyper till. Hävelid. Tillbaks till Bystedt. Hävelid igen. Hävelid spelar smart. Bystedt tillbaka med pucken här. Hävelid skjuter i mål och där är det 1-0-ledning för Sverige. Kommer läge här för Ögren. Fina dragningar på Ögren som avslutar själv. Wolf klarar returen undan av Tyskland. Lekkerimäki ut till Östlund igen. Odelius. Östlund försöker gå runt. Bra passning. Och så är det fint spelat i Sverige. Men det avslutet får han inte iväg där. Ögren mot målet. Sverige som verkligen dominerar den här inledningen av matchen. Det är väl även att man förväntat att man gör det givet de tidigare matcherna både för tysk och svensk del. Odelius spelar upp den i mitten, smart passning. Nu kan det komma läget för Sverige igen. Där kommer 2-0. Det är passningen av Odelius som är hur smart som helst. Upp till Isak Born som är kylig och lägger den mellan benen på Simon Wolf. Och då är Sverige numera i en tvåmålsledning. Kommer Rydslätt som har bra fart. Odelius. Odelius skjuter. Wolf klarar denna gång. Lekkerimäki. Har med sig Östlund in framför kassen. Ögren finns med i slottet. Kalle Odelius. Odelius spelar tillbaka till Östlund. Odelius igen. Då kommer Ögren och den passningen till Östlund är bra som får iväg avslutet, men då klarar Luka Wolf. Hucken hos Liam Ögren igen. Lekkerimäki spelar. Ögren finns med i mitten. Östlund till Odelius. Och nu snurrar Sverige verkligen runt i den offensiva zonen och gör det svårt för tyskarna att få tag i pucken. Odelius försöker bryta in, lyckas inte. Avslut kommer här och då kan Wolf till slut blockera den pucken. Då har vi ett avslut där rakt på täckande tysk spelare, Hävelid. Mattias Hävelid spelar upp till Östlund som skickar den mot Lekkerimäki. En minut återstår av den första perioden. Tittar man över till Lekkerimäki. Lekkerimäki skjuter. Wolf klarar denna gång. Det är den här passningen från Östlund som serverar Jonathan Lekkerimäki. Spelar man ner bakom kassen. Östlund får den här. Lekkerimäki med den passningen mot Ögren. Lekkerimäki får tillbaka den här. Spelar in i mitten och så har vi ett avslut som letar sig upp i nätmaskorna. Och då har vi utökat till 3-0. Rakt i det bortre krysset. Det vi har väldigt mycket tid på sig är Almgren att sikta på. Och då gör han ju inga misstag utan sprätter upp den där i... Då har vi 4-4 spel i 31 sekunder och sedan väntar numerärt överläge för svensk del. Tyskland med teckningsvinst. Odelius där och jobbar loss den för Sverige. Spelar man in i mitten till Lekkerimäki. Pettersson finns med på bortre. Vinner man tillbaka den. Östlund skjuter det skottet rakt i plockhandsken på Wolf. Det är väl läget här tidigare för Östlund, men han har ju helt fri sikt där, Wolf.
och nyper den med plockhandsken. Men då kan Östlund driva upp den igen. Östlund med den passningen till Ögren. Ögren håller i skottet, försöker att kliva runt med en klubba i vägen. Spelar in den denna gång och så kommer skottet från Lekkerimäki rakt på täckande tysk spelare som blir liggandes. Spelet fortsätter. Vilda protester nu från läktarhåll. Ögren. Fin passning till Lekkerimäki som skjuter utanför. Då lyckas man lite tursamt till slut få tag i pucken. Sverige nytt avslut från Lekkerimäki även över denna gång. Östlund med pucken nu. Och då är Tyskland fulltaliga igen samtidigt som Noah Östlund får pucken på vänsterkanten. Hävelid spelar, Ögren skjuter. Pucken räddas av Wolf och Tyskland kan plocka undan den. Mycket bra defensivt jobb återigen av Noah Östlund som vinner tillbaka pucken i mittzonen. Pucken nere hos Kalle Odelius i Sverige här då. Odelius driver upp den, väljer att släppa den denna gång. Ögren med bra fart. Ögren. Östlund hittar över till Lekkerimäki med den passningen. Lekkerimäki skjuter i stolpen. Pucken ut till Sverige. Mycket läge. Lekkerimäki en gång till här då. Spelar snyggt in mot Ögren som via klubban styr upp den i skyddsnätet. Där ser vi avslutet. Eller passningen här från Lekkerimäki mot Ögren i ju av allra högsta klass. Läpper över pucken där, kommer avslut också som inte letar sig fram till mål utan Tyskland kan plocka undan den för en sekund där och Delius skickar in den. Så avslutet här från Lekkerimäki via tysk spelare ut till Östlund. Och Delius till Östlund igen. Östlund avslutar där, bra räddning av Wolf. Returen ligger fortfarande fri, vart är den? Den är till slut under lockhandsken hos Simon Wolf. När avslutet från Östlund här tar på Wolfs plockhandske och sen studsar rakt ut. Och Tim Almgren är snabbt där. Form av Theo Lindsten får man in pucken till Odelius som skjuter i ribban. Och sen går pucken upp i skyddsnätet. Det är den här passningen som är mycket bra mot Odelius. Sverige vinner den tekningen, Odelius. Har vi ett avslut som Wolf klarar. Östlund här. Får man in passningen, nytt skott. Wolf klarar den en gång. Tyskland försöker skicka ut den, lyckas inte med det. Ögren stoppar den. Tim Almgren finns med i mitten, får pucken här via tysk spelare nere i sarghörnet. Östlund plockar upp den igen. Almgren fortfarande framför målet, faller här. Och Delius med pucken på blå linjen, väljer att spela den. Odelius till Östlund. Östlund med ett jätteläge. Han klarar den också, Wolf. Ögren slår den bakom ryggen mot Lekkerimäki. De vänder bort sin tyska försvarare. Östlund spelar den över smart mot Lekkerimäki till Ögren som inte får tag passningen. Wolf ute, långt ute nu och då kan Ögren sätta dit 4-0 för Sverige och då får man till slut utdelning i numerärt överläge när lagkapten Liam Ögren gör sitt första mål i matchen och då har vi alltså 4-0 Sverige. Ser vi här fint jobb av Tim Almgren inne framför målet också. Och Wolf är väldigt långt ute och simmar där och Ögren får gott om tid på sig att bara lägga in den pucken. Så vinner man pucken i Sverige. Östlund får det här läget. Ögren istället och skjuter. Östlund där på returen också. Tyskland lyckas till slut plocka undan den.
Och så kan man gå till attack igen här i Sverige. Fina dragningar av Östlund. Släpper den till Odelius. Odelius spelar över till Hävelid. Som väljer att hålla i avslutet denna gång. Passar där. Och så försöker han sig på en fräckis där Östlund när han drar pucken mellan benen. Östlund igen. Och ett väldigt bra byte av Sverige just nu. Östlund släpper in den till här är Ögren. Får inte tillbaka den pucken utan det är Pettersson. Ögren igen. Och så passar man mot bortre stolpen. Tysk klubba i vägen denna gång. Tyskland får till slut tag i den. Mattias Hävelid släpper den bakom ryggen. Lekkerimäki. Till Tim Almgren. Bra gjort där av Tim Almgren som lyckas behålla pucken. Lekkerimäki håller i avslutet. Sätter upp för Hävelid istället. Ögren till Östlund. Lekkerimäki finns med på bortre. Ögren. Till Lekkerimäki som spelar Hävelid som skjuter där. Wolf klarar. Returen ut till Ögren. Östlund får till slut med sig pucken. Bra gjort. Lekkerimäki spelar. Nytt avslut. Så 5-1 för Sverige efter det här avslutet. Och i och med målet så kommer Tyskland att vara fulltaliga igen. Alltså efter ett nytt powerplay-mål av småkronorna. Lekkerimäki. Tim Almgren. Almgren släpper den bakom ryggen till Hävelid. Det är över till Östlund som skjuter styrningen utanför. Pucken hos Lekkerimäki igen. Östlund väljer att hålla i skottet denna gång. 3 minuter kvar av period 3. Ögren till Hävelid. Tillbaks till Ögren igen. Går den bakom ryggen till Östlund. Lekkerimäki här då. Väljer att spela pucken istället. Det är en fin passning till Lekkerimäki som skjuter via ribban och in i mål. Då har vi alltså 7-1 Sverige. Efter att Jonathan Lekkerimäki går iväg det skottet. Och då är det återigen ett powerplaymål att skriva hem om. Och bättra på den statistiken lite grann. När Sverige alltså utökar sin ledning till 7-1. Och den passningen från Noah Östlund är inget fel på heller. Och Lekkerimäkis avslut sitter ju rakt i målet. Mm.